Susanne Olausson och Marcus Andersson. Ja, där har ni namnet på det par som kommer att vara nästa talare, och de representerar Odinwell. Jag tror att en hel del av er har träffat dem vid tidigare tillfällen, men hjärtligt välkomna, och golvet är ert. Ja, vi kommer börja med en liten film. To see the unseeable has been the focus of some of the most important innovations in modern medicine. It's pretty easy to understand why. Just think of the advantage X-rays, MRI scanners, and ultrasound has given us when diagnosing and treating patients. It's inspiring, and it sparked our interest in finding situations where we still fumble in the dark. And the answer to our question proved to be the very thing you tend to need when you go around fumbling in the dark. Light, and its ability to measure pretty much anything, like temperature, pressure, or fluids. See where I'm going with this? That's right, wound care. You see, one of the biggest challenges when treating wounds is to know when it's time to change the dressing. If you change it too often or too late, it causes pain, impaired healing, and increases the risk of infections. But you can't really see what's going on without disturbing the wound, which leaves medical staff with difficult decisions on the best way of action. This is where Odinwell can help. We developed a patented optical sensor technology that can be integrated into the existing dressings we use today. The sensor layer uses light to measure what happens in the wound, helping medical staff to see where they can't look for themselves, making it easier to start the right treatment at the right time. This reduces patient suffering, and it also leads to improved healing, a reduced risk for infections, which leads to a decrease in the use of antibiotics, and a lower cost for material and medical staff. Odinwell technology also enables monitored home care that can free up care places while the patient can feel confident their wound is being monitored and taken care of in the best way possible. Individualized medicine at its best. Odinwell's primary customers are the leading producers of plasters and dressings. Our technology is cost-effective, free from electronics, and has been developed to be easily integrated into our clients' existing production lines, adding an extra layer of value and security to their products. To see the unseeable has repeatedly revolutionized modern medicine. Now, it's time to revolutionize wound care. Ja, det var ju så här. I den fornnordiska mytologin så offrade ju Oden ett öga för att bli allseende. Men som tur är så lever vi i 2024, så vi kan ju använda oss av optiska fiber, sensorer och ljus som ni såg i filmen, och lägga in det i ett bandage. Och då kan vi faktiskt se vad som händer i såret utan att lyfta på bandaget. Jag heter Susanne och är ordförande i Odinwell, och bredvid mig har jag Marcus, vår TF-vd. Men varför är detta viktigt? Jo, genom att göra detta så kan man göra mer träffsäkra behandlingar. För vet man vad som händer under i såret, då kan man agera på det direkt. Men det gör också att man kanske kan använda mindre antibiotika, men också ha en säkrare vård. Och ha tryggare patienter. För om ni känner någon som har haft ett svårläkt sår, då vet ni hur oroligt det är. Man vill gärna öppna och titta vad händer där under. Med hjälp av Odinwell så kan man ju se vad som händer och veta att såret är bevakat dygnet runt. Och det ger ju en extra trygghet var man än befinner sig. Om man är hemma eller på sjukhus eller ute och rör på sig på något ställe. Och varför är detta extra viktigt just nu? Jo, jag vill visa lite på den här linjen. Det är ju så här idag att 2% av vår sjukvårdsbudget, den går ju till att behandla svårläkta sår.
En av fyra patienter i Sverige på sjukhusen ligger inne på grund av ett svårläkt sår. Och vi har över 40 000 svårläkta sår just nu i Sverige som pågår och behöver mycket hjälp. Men någon som behöver mycket hjälp, då behövs det mycket händer i vården. Men det är det jag vill visa här. I Sverige är det så här att vi har ett jättebehov av hjälp, men vi har få händer. Vi har ju brist på vårdpersonal, precis som Pontus sa tidigare på Redsens. Men det är inte bara i Sverige vi har brist på detta, utan detta är ju ett globalt problem. Och tänker ni då att det finns 30 miljoner svårläkta nya sår varje år bara i Nordamerika och Europa, så ser ni att det behövs mycket handpåläggning. Och här är ju ett stort gap. Vi är 2024. Här är de som jobbar och kan arbeta, och här är alla de som behöver hjälp och vård. Ni ser att det är ett stort gap. Och frågar ni mig, ja, då är det ju faktiskt att vi måste ta hjälp av teknologi för att lösa detta. Och här ser jag ju en jätteöppning för Odinwell. Och det är ju egentligen inga problem med att det finns en massa sår, men finns det inte människor till att hjälpa till att ta hand om dem, då är det mycket svårare. Ja, varför finns det då så många svårläkta sår nu? Jo, men det är ju det här härliga med att vi faktiskt lever längre och längre. Jag har ju chansen att bli riktigt gammal. Men med ålder så händer det saker i kroppen som vi inte kommer undan. Och en sak är att vi får sämre cirkulation. Vi syresätter ju då muskler och så vidare sämre. Och det gör att ett sår har lättare för att stanna kvar. Det blir mycket svårare att läka när man har en sämre cirkulation. Sen har vi det många gånger ganska bra. Vi äter gott, vi kanske inte rör oss tillräckligt. Och ibland har vi otur, kanske får diabetes som kommer med mycket sår. Och ibland kan man nästan känna att detta är som en tyst epidemi. Att det är alla de här såren, och hur ska vi lösa det liksom? Och varje läkningsprocess är ju också olika. Och ni känner ju kanske någon som har haft problem med ett svårläkt sår. Och ibland kan man känna, är det ett olösligt problem? Det bara fortsätter och fortsätter. Och ibland tar man bort för tidigt och mycket smärta. Och ibland är det på för länge. Men det är ju här som Odinwell kommer in i bilden och Odinwells teknologi. Och här lämnar jag över till dig, Marcus, så att du får tack berätta mycket, mera. Susanne. Tack. Ja, som Susanne sa, jag är ny vd på Odinwell sedan ett par veckor tillbaka. Uh-huh. Men det är en väldigt spännande produkt, tycker jag, som Odinwell har. Och jag tänkte att jag skulle gå in lite grann på hur tekniken funkar. Så vi har vårt sensorlager här och en transponder. Det här har vi bakat in i ett sårvårdsförband som kanske en annan distributör tillverkar åt oss. Vi belyser det här sensorlagret med ett ljus, där vi specifikt ljus där vi söker efter markörer i såret. Och hittar vi de här markörerna så förändras ljuset lite grann. Och skickas tillbaka som en förändrad signal tillbaka till oss. Det här matar vi upp i en beräkningsserver som gör om rådatan till klinisk relevant information, kan man säga. Det här skickas över till en skärm som kan vara en smartphone eller datorskärm någonstans. Och då får man ta del av informationen och kan göra en bedömning ifall man behöver göra någon åtgärd eller inte för den enskilda patienten. Det här gör ju att patienten och vårdgivaren behöver inte sitta i samma rum. Så att det är vissa förenklingar inom vården. Så man kan vara mer specifik i sin vård. Så man byter inte för ofta eller för sällan. Ett område som vi tittar på mycket nu är biomarkörer för bakterier. Och det här är en väldigt viktig faktor att känna till inom vården. Så vården gillar det, patienterna är betjänta av det. De här sårvårdsbolagen som vi kommer jobba med, de tycker också att det här är en oerhört viktig faktor. Men det fungerar så här, vi skickar in ett ljus och letar efter markörer som är specifika för bakterier. Hittar vi det så får vi tillbaka som en signal då. Och är det mer bakterier så blir det en starkare signal. Och om vi lägger det här, staplar det här på varandra, så kan vi se utvecklingen av bakterietillväxt i ett sår. I bästa fall så hoppas vi att vi kommer till ett läge där vi kan se
långt innan en infektion har brutit ut. Att nu är det någonting på gång och vi kan göra en åtgärd. Det minskar lidandet, minskar behovet av antibiotika. Jag kan säga också att vi gör ju det här utan att vara i direktkontakt med såret. Vi tittar bara ner. Så vi har ingen elektronik i direktkontakt med såret, inga kemiska reagenser eller någonting sånt där. Så att, det är väldigt rent och bra på alla sätt. Vi tittar även på andra områden. Hur ska det se ut, användargränssnittet se ut till vårdgivaren till exempel. Det här har vi gjort tillsammans med högskolan i Halmstad och deras inkubator som heter High Five. Där har vi också tittat lite på användargränssnitt och användarflöden och hur vi kan få in AI och maskininlärning in i det här. En annan viktig partner som vi har just nu är Avalon Innovation som hjälper oss, för vi har varit ganska mycket i teknikområdet, vi är väldigt tekniktunga. Men vi behöver också ta fram rätt dokumentation, kravspecifikationer, riskanalyser och sådant som behövs för att kunna gå vidare med det här till en produkt. Och det här är ju väldigt viktigt att ha med sig till sårvårdsbolagen som egentligen är våran kund då. Så förutom just den här dokumentationen så ser vi ju de här sårvårdsbolagen som en viktig stakeholder. Så att det är viktigt för oss hur det här passar in i deras ekosystem också. Så där lägger vi också väldigt mycket vikt. Men en av anledningarna att jag tror på det här så himla mycket är att det här följer den trenden som vi har inom medtech just nu. Att det är digitalisering, det är mer data. Och det är också den här uppkopplade vården som vi har möjlighet till. Oh, tillbaka tackar. Till dig. Då ska vi se här. Ja, varför ska ni då investera i Odinwell? Ja, det finns ju då för att vi har en patenterad teknologi. Men framförallt för att vi löser ju ett stort problem när vi är redo för marknaden som finns i vården. Vi hjälper till där händerna saknas och får man den informationen. Men vi är ju inte ensamma om att forska i detta område. För den frågan tänker jag ni ställer er. Det finns väl fler som är där och tittar och det är det ju. Men vad vi är ensamma om och unika om, det är att vi har en automatiserad helhetslösning. Att från såret går information hela vägen till vårdgivaren så den får det på sin skärm. Så du har inga andra människor som behövs i mitten här för att komma till patienten och göra någon extra avläsning eller någonting sånt, utan det sköter ju systemet i sig själv, så det är helt automatiserat. Och sen tänker jag ju också, varför investera? Ja, kanske känner ni någon som har haft ett svårläkt sår. Ni har sett problematiken. Eller så tänker vi alla, vi kommer ju bli äldre allihopa. Förr eller senare så har man ett svårläkt sår. Om det är bra att det finns en lösning redo då. Och där finns det ju en god anledning att gå in i den hela. Och sen är det de här tidiga grejerna som Marcus redan har pratat om. Alltså, allting inom vården, kan vi gå in och se problemet tidigt och åtgärda det innan det blir allvarligt, då har vi ju vunnit jättemycket, som att mindre antibiotika och man vet att bandaget sitter på, för man ska ju egentligen inte vara där och pilla, öppna och stänga liksom. Och så får man rätt information och kan agera på den. Och då kan man ju också organisera arbetskraften så att man har rätt personer på rätt plats vid rätt tid när man har en brist på arbetskraft. Och vi passar ju bra in i patientens ekosystem, men också våra stakeholders som bandageföretagens ekosystem. Där finns det också en bra fit liksom. Så vi kan transformera sårvården genom att se på den på nya sätt. Och jag vill passa på att tacka teamet, jag vill tacka uthålliga aktieägare. Men jag vill också tacka nya blivande kanske aktieägare som sitter här i publiken för att ni har ett intresse. Och så nu är det bara att trycka på köpknappen så skriver ni in Odin. Det är lätt att se. Och så trycker ni på köp. Tack för oss. Vi ska dit. Tack så mycket för presentationen. Jag skulle vilja börja här med att utveckla hur vården tjänar på er lösning.
Lite som Susanne sa, det är en väldigt stor andel av vårdens kostnader som är just för sårvård. Och en väldigt stor del av den, ungefär 90%, är just för handhavandet, personalkostnader för detta. Så där tror vi att vi kan hjälpa till väldigt väl. Och samtidigt här, bryta när såren börjar gå åt fel håll. Att vi kan påverka det innan det blir en infektion och blir ännu mer allvarligt. Och ni nämnde lite kort att ni har patent, men kan ni inte utveckla lite hur patentsituationen ser ut för er teknologi? Precis, vi har 2 patent nu, men vi jobbar ganska aktivt med att ta flera patent. Jag har jobbat tidigare i min karriär som strategisk patent, uppfinnare kan man väl säga. Så jag ser väldigt stora möjligheter att vi kommer kunna ha nya patent inom flera olika områden i det här. Och över till den stora frågan, vilka steg i utvecklingsplanen kvarstår och när tror ni att produkten kan komma att lanseras? Ja, det är den svåra frågan. Vi kommer arbeta tillsammans nu med Avalon som vi sa där och ta fram en projektplan för hur vi ska ta fram någonting vi kan visa upp för sårvårdsbolag. Och det kommer väl innan årets slut kommer vi ha någonting att visa upp där förmodligen. Mm. Och jag tänkte också på det här. Vad är enligt er de stora fördelarna med Odinwell som skiljer er från konkurrerande bolag och som gör att de stora sårbolagen här ska satsa på er snarare än att utveckla liknande produkter in-house? Jag tror väldigt mycket på just att den här optiska metoden är ganska unik i det att vi behöver inte vara i direkt kontakt med såret, och det är en väldigt viktig faktor när man kommer till riskhantering för medicintekniska produkter. Så där har vi en väldigt stor fördel. Sen har vi kommit långt på väldigt många andra delar också som ligger. Jag tänker lite på det här med bakterietillväxt. Det har visat sig i många möten vi har haft. Det är verkligen en holy grail hos våra stakeholders. Och därför jobbar vi mycket fokuserat på den biten nu också för att kunna möta det behovet hos dem vi vill skapa samarbeten med. Och som jag har förstått det här så vill ni ju både validera produkten och sedan växa försäljningen då via partnerskap. Hur skulle ett sådant partnerskap kunna se ut? Eller ni kanske rent av är i dialog redan? Jag har pratat en del med en del sårvårdsbolag, det har vi gjort. Exakt hur det kommer se ut, det är inte klart än. Och det kan ju se på väldigt många olika sätt. Ja, du kanske... Precis, det kan vi inte säga just nu helt enkelt. Men det kan se ut på många olika sätt som du säger, Marcus. Finns det något särskilt som ni önskar eller letar efter? Nej, men vi vill ju ha ett aktivt partnerskap som också vill kanske utveckla det här vidare långt framåt. Där vi kanske kan stå till tjänst med att hitta nya markörer, förbättra produkterna tillsammans. Mm. Ja, men jättebra. Det var allt från mig här. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Tack.